Vi har vår kriminalkommentator här svarar på plats. Det ska handla om det fruktansvärda som hände i Dalby där en 30-årig man misstänks ha mördat sin fru och sitt barn. Hasse. Mm. Vad var det egentligen som hände? Ja, alltså det här fallet är väldigt speciellt därför att det vi vet om vad som hände, det är väldigt lite. Och sen så, på grund av att vi inte vet så mycket, så spekuleras det väldigt mycket vad som har hänt. Men om vi börjar med, vad var det faktiskt, vad vet vi om det här, så är det väldigt lite. Alltså det var förra tisdagen, den 9 december, klockan 22.53, så kommer ett larm till larmcentralen då där i Lund. Att det har hänt en olycka vid Dalby stenbrott som ligger utanför Lund. Räddningstjänsten åker dit, på plats så hittar man en 34-årig kvinna och en 9-månaders bebis svårt skadade. Till synes har de ramlat ner från klippan då på det här stenbrottet. Det finns en 30-årig man där, det är han som har ringt. Han är kvinnans make och barnens far och han är förstås väldigt upprörd. Han ska enligt uppgift inte vilja åka i samma ambulans som offren som fortfarande lever. De tar sig till sjukhus där båda avlider. Under den här tiden händer någonting. Polisen upptäcker någonting, vi vet inte vad, som gör att de misstänker att mannen på något sätt är inblandad. Så klockan 05.00 då har det ju hunnit bli onsdag, så förhörs han om den här händelsen. Och de uppgifter han då lämnar är tydligen av den arten att misstankarna stärks. Och 06.24 då anhålls han misstänkt för inblandning i den här händelsen. Men man vet inte vad det är som gör polisen misstänksam. Man vet inte vad det är som gör polisen misstänksam. Och sen så dagen efter då på torsdagen vid 10-tiden så hålls ett förhör med honom. Och då erkänner han att han har gjort det här. Exakt vad han har gjort vet vi inte, men han erkänner i alla fall. Att han är skyldig till frun och barnets död. Mm, mm. Men motivet då? Ja, alltså det här är då fakta. Sen finns det massa saker som gör att det ställs otroligt mycket frågor. Vad gjorde de där mitt i natten i ett stenbrott? Det talas om två bilar på plats. Har de kommit hit i varsin bil i sådana fall? Den här uppgiften växlar och det pratas om en bil och sådana här saker. Och vi har lite bilder från platsen som visar här att det är ganska brant som ni ser här. Och där nere står då nyheternas Sara Ries Hasselskog bara för att visa hur proportionerna här. Och det är alltså här de hittas. Där. Vi vet ju inte om det som har hänt verkligen har hänt här eller om någonting har hänt innan och sen själva avslutningen här. Vi har ju ingen aning. Och vi vet inte heller vad det var som gjorde att polisen faktiskt ganska tidigt förstod att det här är ingen olycka. Mm. Vad var det? De här spekulationerna, det är de som man diskuterar om. Ja, det är ju jättemånga frågor. Vad säger polisen själva om det här? Polisen säger nästan ingenting. Åklagaren säger nästan ingenting. Hon säger att han har erkänt. Men hon vill, som hon säger, av hänsyn till de närstående inte uttala sig mer. Däremot så mannens försvarsadvokat Per Skånberg, han uttalar sig. Så här säger han om själva händelsen. Man vet aldrig riktigt vad som har hänt förrän det är kontrollerat och utrett. Han har erkänt. Han har lämnat en detaljerad berättelse. Men den ska kontrolleras. Och innan det är gjort och är färdigt så har vi inte hela svaret. Det har ju kommit information om att det finns spår av två bilar. Varför finns det det? Ja, det tillhör också händelseförloppet och det kan jag inte berätta om. Du har sagt tidigare att det finns ett motiv till de här två dåden. Kan du utveckla det? Nej, det kan jag inte göra. Där finns en förklaring och vi kan kalla det motiv. Men det är omöjligt för mig att gå in på. Mm, så säger han. Ja, det är inte många svar där. Det är inte många svar. Det man möjligen, om man nu ska försöka läsa mellan raderna, är att han bekräftar att det fanns två bilar på platsen. Vilket i sådana fall gör saken än mer obegriplig. Men han säger också att det finns en förklaring som skulle kunna uppfattas som ett motiv. Att på något sätt att för gärningsmannen så är den här händelsen på något sätt rationellt. Och han utvecklar det här lite mer. Det finns en förklaring som vi kan kalla för motiv, men den kan jag inte gå in på. Det handlar om hans egen personlighet och vad som har inträffat och det kan inte jag berätta på det här stadiet. Men kommer vi andra förstå det? Ja, det tror jag så småningom. Vi kommer alltså komma att förstå det här? Vi kommer att komma att förstå det och då kan man ju undra, vad menar han med det? Då kan jag se två saker, nämligen att det finns någon slags psykologisk förklaring som vi kan förstå eller att det finns en för gärningsmannen logisk tankekedja som vi ändå kan följa även om vi liksom inte känslomässigt kan förstå den. Och när han utvecklar det här ännu mer så blir det, tycker jag,
ännu märkligare. Lyssna. Det enda jag kan säga är, för att dämpa rykten och annat, att det har inte förekommit något gräl. Det rör sig inte om något svartsjukedrama. Och det har inte förekommit några skjutvapen i sammanhanget. Ja, det har ju florerat lite sådana rykten att det har hörts bråk och så tidigare. Att det varit stormigt kanske. Det är tvärt emot min uppfattning. Det är snarare tvärtom. Att det har varit ett lugnt och lyckligt äktenskap och familjeliv. Så den här gärningen hade kvinnan inte kunnat förutspå? Det kan jag inte gå in på. Jag kan nog säga nej. Det kunde hon inte göra. Men det är ingen olycka i alla fall. Det har ingen olycka. I det finns en förklaring. Det finns, han har då enligt tidigare uppgift erkänt mord, vilket innebär att det finns någon slags planering i det här. Och det är ingen stundens ingivelse, det är ingen gräl, ingen svartsjuka. Och kvinnan kunde inte förutse att det här skulle hända. Det blir mer obegripligt ju mer man hör, tycker jag. Faktiskt. Mm. Hur går vi vidare med det här då? Alltså det är som en sak som har diskuterats då, som en slags förklaring, och det här har ju bara kommit, det ska vi vara noga med, det har bara kommit ur tomma intet. Det pratas om posttraumatisk stress. Att han då har tjänstgjort, han är ju anställd av försvaret och har tjänstgjort utomlands 3 gånger, varav 2 gånger i Afghanistan. Så här säger advokaten om det. Han har alltså varit i Afghanistan i 2 missioner, som de kallar det. Och jag vet att han har upplevt saker där som man helst inte ska uppleva. Och det är ju inte uteslutet då att det kan ha påverkat honom på något sätt. Har han fått hjälp för det här? Jag tror inte att man har funnit anledning att ge honom hjälp för detta tidigare. Han har inte uttryckt några problem eller gett uppgifter om att han skulle behöva någon hjälp för detta tidigare i alla fall. Han har inte sökt hjälp själv? Nej, det har han inte gjort, nej. Ja, den termen, posttraumatisk stress, måste vara väldigt bred juridiskt, svår, ja, hanterbar. Och det är svårt här att bedöma det här på något sätt. Mm. Det här är ju mannens försvarsadvokat. Det är klart att han griper ju tag i allt han kan få för att förklara det här. Vi har kollat upp lite vad som hände i Afghanistan när den här mannen tjänstgjorde där. Och han var ju då alltså inte i strida eller längst ut på fronten och så här, utan han var mekaniker. Och det är 2 incidenter då som inträffade i samband med fordon, där att man blev attackerad i samband med fordonstransporter. Och sen var det en attack mot lägret i Mazar-i-Sharif där 2 personer dog, en svensk och en norsk soldat. Det är det som hände under den perioden han var där. Vi vet inte om han överhuvudtaget var med om de här händelserna, men har han varit med om någonting så är det någonting av det här. Posttraumatisk stress var ju någonting som man upptäckte efter första världskriget när soldater kom hem från skyttegravarna där de hade månader, kanske till och med år, levt i lervälling, beskjutna dag ut och dag in. Och då upptäckte man att de i efterhand reagerade väldigt starkt. Så det krävs nog en ganska lång period av stressad tillvaro för att det här ska uppstå. Med din erfarenhet av mycket kriminaljournalistik, hur har posttraumatisk stress åberopats tidigare? Jag har aldrig hört det. Att posttraumatisk stress, om vi använder den medicinska termen posttraumatisk stress, den har jag aldrig hört tidigare användas som försvar. Däremot har man ju använt andra sjukdomstermer för att förklara saker och ting. Nu ska vi komma ihåg att den svenska lagstiftningen är ganska hård. Det finns ett antal sjukdomskriterier som så att säga är godkända då, ur strafflidningssynpunkt. Men så finns det andra symptom som inte är godkända. Man säger, okej, du är inte riktigt frisk, men du är inte sjuk nog att slippa fängelse. Så att det är inte någonting som man lättvindigt kan dra till med. Det är inte heller säkert att det ger lägre straff. Man kan dömas till vård som kan också vara hela livet. Mm. Alltså, du menar att det är ett brott som angår oss alla på ett sätt? Vill du förklara det? Ja, den här typen av brott. Åklagaren säger att hon av hänsyn till de närstående inte kan berätta någonting om det här. Och det kan jag förstå i ett initialt skede. Men det här drabbar inte bara de närstående. Det drabbar inte bara de som är runt den här familjen. Det drabbar oss alla därför att vi måste förstå det här. Vi blir alla chockade. Det kunde vara din granne, det kunde vara din bror kanske. Vi vet inte. Kunde det vara det? De frågorna måste vi få svar på. Finns det någonting bland oss alla som gör att det här kan uppstå? Eller är det här en isolerad företeelse? Jag tycker nog att det är väldigt viktigt för oss att få veta vad som händer för att vi också ska förstå och gå vidare. Och det finns
Den här säsongen, om ni tittar bak på den här säsongen som jag har stått här, så finns det ett antal sådana brott som jag tycker också är lika viktigt att vi får reda på vad som har hänt. Till exempel styckmord i Gävle, en 28-årig man, helt ostraffad konststudent som mördar en kvinnlig bekant och styckar henne. Varför? Vad ligger bakom det? Vi har styckmord i Askersund som vi har pratat om ganska länge runt midsommar. En 25-årig helt vanlig hästtjej plötsligt mördar och styckar sin 22-åriga rival. Alltså det kunde varit min dotter när man ser henne. Det finns ju ingenting som på något sätt i hennes uttryck gör att man misstänker att hon skulle vara kapabel till det här. Och sen har vi då det här fruktansvärda med Yara. En liten flicka som av allt att döma blir helt, alltså systematiskt misshandlad till döds av en eller båda fosterföräldrarna. Alltså, vad är det? Du har helt rätt i det, Hasse, att vi måste förstå någonstans de här brotten för att kunna se till att det inte händer igen. Ja, precis. Enkelt, och förebygga. Och sen så finns det ju de som säger också att det här med uppmärksamheten är plågsam för de kvarvarande eller för brottsoffren. Och det kan jag absolut hålla med om att den kan vara. Men uppmärksamheten är ju också en del av gärningen. Det är ju gärningen som gör att det blir så uppmärksammat. Mm. Så att det är också en del av det gärningsmannen har gjort. Tack, Hasse, för den här hösten. Tack så mycket.